la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Större, snyggare, bättre. Nej, hur som helst. Jag fortsätter på 2,7% eran från Brutal Brewing Taste a Lot Hoppy-lagen. Yes, och den följande inskrivs som detta. Ljus och modern humlearomatisk lager utmärker sig med sin ljusgula färg, aromatiska och balanserade beska och sin utpräglat törstsläckande karaktär. Ett humlerikt öl bestående av humlesorterna Mosaic, Galaxy, Centennial, Olicana, Simcoe och Equinox, som var och en bidrar till den spännande helheten av tropiska frukter och citrustoner. Trevlig maltkropp från pilsner, münchner och karamellmalt. Ha, så pass. Det var en jävla massa humlesorter och det är ju alltid trevligt. Där gör vi sådär och vänder på. Där får ni lite hum om den här trevliga saken. Ja, så. Ungefär som beskrivningen, ljus här i där och trevligt. Hoppas att den är fruktig nog, för det var fruktansvärt lagrig. Nej, lager. Doftar ju typ så här lager från glasflaska, men eftersmaken är väldigt tydlig och väldigt distinkt, ska jag säga, för att vara en lager. Det är som försmaken följde med in i eftersmaken, det är inte jättebra, men jag tycker att det är ändå. Toner av allt möjligt här. Men det försvinner lite när det blir den här lageraktiga. Men lager kanske är så att det bara är, ja, bokstavligt talat ett lager. Och sen så alla sorter och ingredienser bara flyter med där under ytan helt enkelt. Och inte framhävs jättemycket. Även om det beskrevs nästan som det. Mer än okej för att vara en lager. Jag gillar att de drar på med massa olika humlesorter. De bjuder till på det. Annars är det väl inte så. Märkvärdigt att det säljs i butik 3,3. Och det, ja, det får väl vara godkänt. Så att jag avrundar nu. Kort och sist. Skål på glasar.